AI, artificiell intelligens. Det kan vara jättebra till så himla mycket, inte minst i skolarbetet. Men vad är egentligen AI och hur funkar AI? AI, vad tror du? Vänta, jag vet inte ens vad det är. Inte jag heller. Artificiell intelligens. Ja. Artificiell intelligens. En robot som svarar på det mesta. Ett digitalt hjälpmedel. Ja. Så man kan fråga frågor och... Det kommer upp så här, jag tänker, så jag vet bara att den arbetar hårt för mina svar. Någon programmerad kod eller någonting? Jag tror typ att de liksom har ett system där de tar in all data i liksom kanske en sån här mikrochip typ. Den tar information från internet och sammanfattar det till ett svar. Du har använt AI idag, det är jag ganska säker på, vare sig du vet det eller inte. Det är AI i dina streamingtjänster som säger att nu är det dags att se nästa avsnitt av reality-serien. Det är AI i dina musikstreamingtjänster som ger dig rekommendationer på olika band. Men varför pratar alla om AI nu? Nu pratar vi om en typ av AI som kallas för generativ AI. Och det är en typ av AI som där maskiner beter sig som att de kan tänka, som beter sig som att de kan skapa och lösa problem på ett sätt som vi människor kan lösa problem och skapa. Det kan handla om att skapa text, det kan handla om att skapa musik, skapa ljud, skapa film eller programmera kod. Och det här hjälper oss väldigt mycket. AI har lärt sig av att blivit tränad på stora mängder av data och det kan handla om till exempel om text för en chatbot. De har tagit egentligen all tillgänglig text på hela internet och så har AI fått stå och läsa, liksom världens längsta bokcirkel. Och sen har den i någon mån förstått vad den läst och ser kopplingar mellan det. Ja, jag använder ganska mycket AI på skolan. Jag har använt AI några gånger när jag inte har förstått mattetal. Summera vissa texter som är typ jättelånga så behöver inte läsa så mycket. Eller ibland för att få hjälp med vissa meningar man inte förstår. När det gäller liksom skolarbete och vardagliga saker jag liksom inte orkar kolla upp. Om jag har ett liksom ganska kort svar och jag vill få det lite längre. Oftast skolarbete. Man får mycket mer så här kortare och enklare svar från AI. Snabba frågor istället för att gå in på typ Safari. AI ger mig svaret direkt. Istället för att jag behöver googla själv, gå till andra sidor och hitta svaret. Även om vi skulle kunna ha nytta av AI på det sättet och använda det som det, och det kanske vi kommer längre fram i framtiden, så är det ännu ingen sökmotor. En sökmotor, där får du ju länkar och får själv söka fram, gå till de länkarna och hitta faktan. Men med hjälp av en AI så kan du faktiskt få svaret direkt. Du kan få svaret presenterat på ett sätt som du vill. Du kan få det förklarat som en femåring eller få det förklarat som världens mest pedagogiska lärare. Även om de svar som vi får av AI kan verka jättetrovärdiga så är det inte säkert att den har full koll på det den svarar. AI är inte en sökmotor, det är inte heller ett uppslagsverk även om vi mer och mer kan använda oss som det. Utan jag tänker att du ska se på AI mer som ett bollplank, en, liksom en snäll, lite dum kompis som hela tiden gör som du säger men som du hela tiden måste dubbelkolla om det svar du får är rätt. Så, några tips när du använder AI. Dubbelkolla alltid informationen om du känner dig osäker. AI har inte alltid rätt. Tips 2. Tänk på att AI kan ha fördomar. AI är tränad på en stor mängd data och våra mänskliga fördomar kan också letas in i det svar som vi får av AI. Tips 3. Det spelar stor roll hur du faktiskt formulerar det till AI. Det kallas att du skriver en prompt. Och det gör stor skillnad för hur du får ditt svar. Tips 4. Använd AI som ett stöd, inte som en ersättning för ditt mänskliga tänkande, utan ta hjälp av AI för att lära dig mer, inte för att göra uppgiften snabbt.